Test i matematik står rör bestämmedelvärdet för poängsummorna. Okej. Så har vi. Vi hade 5 stycken som har fått 9 poäng. Och sen har vi 10 stycken som har fått 10 poäng. Och det finns 8 som fick 11 poäng. Och sen är det bara 6 som fick 12 poäng. Så, då är det 45, 100, 88, 72. 5. Vad blir det där? 15, 20, 305 då. Och sen hur många elever som har gjort. Hur många elever har gjort. Så har vi 5, där med 10, där med 8, där med 6. 14. 24, 29. Ska titta en gång till. Nej, det var 6 också. Här är det fel nu. Helt fel den här som jag har gjort nu. Det är också 6 i. Den är 6. Det är som såg fel. Den där är 6. Där är 54 där. Det här måste vara 30. Så. Ska vi titta en gång till. 14. 15. 20. 21. 314. Okej. Så har vi medel. Så medelvärdet för poängsummevärdet. Är lika med. 314. Dividerat med 30. Så är det 314 dividerat med 30. Så fick de 10,5 poäng. Poäng. Cirka 11 eller men 10,5 poäng.